chans för er att röra bollen. Istället för bara att ligga nöjd. Och så kommer vändningen igen. Så får vi springa där. Så springer vi där och är nöjd. Så kommer vändningen igen. Springa där. Det var chansen. Dit och vinn bolljärn. Så vill att det ska höras bakifrån. Så Simon blir jävlar när man här ska äta upp. Du döda. Jävla fucking jävla, vi ska ingenstans! Vi ska ingenstans! Det är de som vill spela fotboll, det är ett fucking jävla superettanlag som, seriöst, de har skämt ut oss i 45 jävla minuter. Och vi bara tittar på den, vi vill inte göra någonting. Vi är piss med bollen, vi är piss utan bollen, vi gör inte skit! Jävla fittomar, vad är det för jävla skämt? Svår att ta bollen av. Hata Bayern, alle, alle. Hata Bayern, alle, alle. Team of the week. Messi, Aubameyang, Morata, Daniel Sundgren. Och där har spelarna lärt sig att utnyttja. Inte minst Ola Toivonen här, en match i Skånederbyt för några veckor sedan. Gud, det låter som man ska dö alltså. Ja, och det som händer i nästa läge, det blir en straffsituation och där ropar man också. Har du vaknat? Har du vaknat eller? Är du vaken? Kul att du är där och jag är här. August Ellingmark, gentleman's coach här. Fan, det är ditt liv! Det är ditt liv! Måta på, måta på, måta på! Kötta på, kötta på! Du är magnifik! Du är otrolig, du är fantastisk! Ta vara på livet då! Det är ditt liv! Helvete! Ready to push up! Ready to push up on number 10! Yes, hey, Connell! Ready! Hey! Han... Ja, yeah, ordning och reda! Jag hittar ingenting annorlunda som jag skulle ha gjort annorlunda. Bra, jag är så övertygad så det är sanslöst. Du där uppe! Play 15 years, never seen referee in this shit country. Don't even deserve PG should be in this country. Fucking too good for all of you. Det är besked vi får. Vi spelar på grusplan. Ja. Och vi skickar upp en. Och det var ju tisdags var det en här. Det är så skönt om det kommer ut så spelar vi på sten. Det är inte fotboll. Enemies.